Dels tänkte jag att vi skulle komma in lite på kvällens tema som var late bloomers. Du Arvidsson håller ju på med ett projekt just nu kring det ämnet. Kan du berätta lite om det? Ja, jag tycker ju, själv var jag ju late bloomer och hade jag spelat hockey nu som ungdom så hade ju inte jag blivit hockeyspelare så som systemen är. För jag var ju som sagt sent utvecklad och de här killarna som är sent utvecklade får inte chansen att bli hockeyspelare. De får inte chansen att leva sin dröm. Och om jag kan lyckas nu då och starta ett ishockeygym till och hjälpa 10-15 killar, tjejer varje säsong, så får de i alla fall leva drömmen. De slipper gå lämna hockeyn och vara bittra på att de inte fick chansen för att de var sent utvecklade. Så det är egentligen det som är mitt mål att försöka och skapa det här på, mm, på ett ställe till och hjälpa dem. Så att det är ett projekt som är i början av stadiet. Vi har varit igång länge, men det handlar ju om lite pengar och få ihop det och så där, va. Mm. Skolorna är med. Så den stora grejen är att hjälpa unga killar som drömmer om det, som inte är i toppen nu, som inte kommer med i TV-pucken, för TV-pucken är ju också någonting att kommer du med i TV-pucken, då har du chans att komma in på hockeygym. Mm. Är du inte med i TV-pucken, ingen chans att komma in på hockeygym. Och allting är bäddat och stakat för de här topplagen i svensk hockey nu. Och vi vet, vi har ju fantastiskt topp. Juniorlandslag och så vidare. Men de här andra killarna, de får ju inte chansen. Eller ungdomarna, de får ju inte chansen att nå det. Det är nästan omöjligt. Väldigt svårt i alla fall. Och kan vi bidra som gamla spelare och ge dem en bra träningsmöjlighet och bra, då har jag dragit mitt strå till stacken, tänkte jag säga, till hockeyn, och då har jag gott samvete i alla fall. Nyström, du har ju tittat lite på siffrorna, ja, i lagen där. Kan du berätta lite vad du hittade när du tittade närmare? Ja, men det är ju väldigt talande för vad man gör när man har det systemet som vi har i Sverige, som Magnus är inne på, det här att man, jag menar, är du inte bra nog för TV-pucken, då kommer du inte in på hockeygym. Det är ju hemskt egentligen. Det är klart att man tappar många talanger. Och när jag tittar igenom SHL-laguppställningarna och spelare födda november-december, så är de väldigt, väldigt få. Örebro har inte en enda, Luleå har en, Skellefteå 2, Växjö 2, Frölunda 2. Och det här är ändå, det är inte en laguppställning som ställs på isen ikväll. Jag har tittat på hela lagen, alltså alla som har spelat på hela säsongen. Det är minst 30 spelare i varje lag. Och så väldigt få. Några har några fler. Brynäs till exempel har 5. Men vad jag noterade med Brynäs var att både Nick Johnson och Terry Broadhurst är födda november-december. Och där kanske vi har anledningen att de inte spelar NHL. För det är klart att de väldigt idigt i sitt liv, i de flesta fall åtminstone, har av olika sätt petats bort. För jag menar, jämför en pojke född januari med en december. Det skiljer ju liksom ett år egentligen. Mm. Men de tvingas tävla under samma villkor. Och det är klart att för de som Magnus säger, som är sent utvecklade, så blir det ju ett jätteunderläge. Mm. Och det är någonting som det vore fantastiskt bra att hitta vägar att komma förbi. Mm. Ja, man kan ju också titta på första pojklandslaget som Sverige tar fram, som är födda 00 i år efter TV-pucken, alltså det är TV-puckåldern. Så är det två stycken som är födda efter juli. Mm. En i augusti, en i september. I 99-erna, som var över till Kanada och USA nu, där är det 4 stycken som är födda i augusti. Resten är före. Mm. Och det är ju det är ännu värre. Men hur ska man ta tillvara, alltså hur ska man ta tillvara på de här som är födda det senare halvåret? Nej, men så är det, de här toppkillarna som är i den här åldern som ska välja hockeygym, det är klart de ska gå till Skellefteå och Modo. Men de som är under, det är de jag vill ta hand om. Jag kan inte ta hand om alla, men man vill ha ett visst antal då, som man kan ta emot och ge dem chansen, för de börjar också växa. Så egentligen så har man ju ett större språngbräda på de här killarna, för de har ju kämpat med de här duktiga killarna. Och när de börjar växa, så då tror jag att vi kommer hitta fler spelare där. Mm. Sen en annan sak är ju, som är otroligt viktigt, alla blir ju inte hockeyproffs. Så att vi har ju med skolan, och då får de ju välja vilken linje de vill. Om de vill bli snickare eller ekonom eller samhäll. Man behöver ju inte gå barn och fritid för att bli, liksom, utan de får välja vad de vill, för att de har en trygghet sen om det inte blir något med hockey. Men om vi kan ge en seriös och bra träning i 3 år som de går gymmet, och känner de, eller blir inte de hockeyspelare som ändå fått chansen.